God morgon, eller när du nu tittar på detta. Men för mig är det måndag morgon och jag har 2 veckor bakom mig med massvis med resor. Och den här veckan ska jag bara få komma tillbaka, lugna ner mig och ta hand om allting som man inte hinner under resan. Och det är just det vi ska prata om. AirPods Max, livräddarna, de har varit med mig här på alla flygplatser jag har varit besökt. Och det har blivit rätt mycket gång och flyg. Och det blir ganska svettigt, så att öronkuddarna luktar inte så himla gott. Så i den här videon så ska jag visa hur jag rengör dem. Och jag ska också visa hur jag rengör högtalare som är bottom räddning när det kommer till Apples officiella riktlinjer på det här. Det som är viktigt att tänka på är att vi inte får använda några kemikalier eller alkohol eller någonting. Utan rent vatten, ungefär 2,5 deciliter. 5 milliliter eller en tesked handdiskmedel. Havsbris är inte ett krav. Till på det så behöver vi 3 stycken rena luddfria trasor. Eller som vi småbarnsföräldrar vet, torki funkar lika bra. Det är faktiskt 12! Jag hörde inte, jag har hörlurar på mig. Så vi tar det torki här då. Så tar vi naturligtvis bort kåporna och sen är det bara... Oj, det var lite mycket vatten kanske. Hålla på en minut ungefär per kåpa. Eftersom man ser någon smuts direkt, men lukta vet jag att de gör. Ja. Och sen beträffande blygeln här ska man hålla dem upp och ner så då. Kommer några vatten in i högtalarelementen. Får vara lite försiktig med det här nätet här. Så. Tar vi mer papper. Rent vatten. Så tar vi. Jag tar bort diskmedlet då. Det är ju syftet naturligtvis. Ni får vara lite mer noggranna när ni gör det själva, men vi ska inte så kul att sitta och titta på detta. Så. Och så en tredje gång. Så tar vi då helt torrt papper här. Sådär någonting. Så ska det ändå torka av här då. Vi lägger dem i diskstället. Och det, mina vänner, var det officiella sättet att rengöra ett par AirPods Max. Det där, det kommer inte funka på dessa silvervita. Alltså, de är så äckliga. Det här, det ska vara vitt. Det är det inte. Det är också blivit lite så här konstig formmässigt och sånt här. Liksom. Går inte tillbaka och så. Jag vet inte om det någonsin kommer kunna rädda dem. Sen har vi då kuddarna. De är gråa visserligen, men så här smutsgråa ska de inte vara. Utan det är mer insidan här som ni under här som ni ser att de ska se ut som. Tips nummer 1 är ju inte köpa de här silvriga överhuvudtaget. Utan de svarta eller rymdgråa gäller ju. Men tips nummer 2 är att vi ska göra någonting som man absolut inte får göra. Det är ju ett par dyra hörlurar att ta sönder. Skulle de här ryka av någon anledning, om de här skulle vara, jag vet inte, på något sätt känsliga, så kostar de 850 kronor och ersätta. 850 kronor för de här tyg- och plastgrejerna är ju, det är ju hutlöst, det är ju respektlöst emot kunderna från Apples håll. De liksom... Jag vet inte, det är någonting med dem som gör att allting måste vara så himla dyrt. Även såna här saker, att det typ räknas. Ja, man kommer inte sälja så många såna här, men vad kostar de att tillverka? Det hade varit en jättechanktil reservdel om de bara gick för typ 150 kronor. Så kunde man ju bara byta de här liksom. Men de åker i då. Ska vi se här. Inte nära några vassa föremål. Jag tror att vi är liksom bortom det nu. Sen är det ju då... Bygeln här, den går inte att ta loss och de här tål ju överhuvudtaget inte vatten då. Så, skydda då
Och så tar vi ett extra lager. Sätter den där uppe så att den verkligen sitter tight. Och så får du väl ligga där. Det är väl bra någonting. Så ja. Det är väl slipmedel i de här, va? Det kanske är lite väl. Får se vad som händer med övriga disken då utan maskindisktablett. Nu behöver jag vänta en och en halv, nej nästan 2 timmar, va? Kanske 3. Tar lång tid de här. Ni behöver bara vänta till. Och nu kan jag säga att nu är det inte morgon längre. 4 timmar tar det att dra en diskmaskin. Så mörkt ut här nu. Ska vi... Vi börjar med. Kan ju säga att de behöver torka. Mest intressant är ju den här bygeln. Vi kan också konstatera att det inte är vattentätt att göra så här. Vi får se om den har tagit sig in i första eller andra lagret. Vi kan se här nu när jag missade filmen här tyvärr. Men framförallt så vattnet kom i yttersta. Så att det tripplar på sig har nog löst det. Men däremot så lite här har kommit in. Men det är inte mer än om när man är ute och svettas. Så det blir mycket kondensation. Ny dag för mig, samma för er. Det ska ju sägas att när jag gjorde det här så var de helt urladdade. Så att det var ingen ström i dem. Det är ju problemet med AirPods Max, det är att de inte går att stänga av. Nu i dagsljus igen så ser jag ju att det har ju blivit en jättestor skillnad. Framförallt på de här kuddarna. Och jag tror att kontentan av det här lilla experimentet, det är att jag ser också även att bandet här har blivit mycket bättre. Men fortfarande lite missfärgat. Det kommer ju aldrig liksom bli rätt igen. Däremot ser jag också att det har blivit lite nopprigt här av övningen vi gjorde. Och sen nu när jag då laddar upp dem igen så funkar de med bravur. Just strömförd aktiva högtalare i som blir lite småblöta. Även med skydd är väl kanske inte då den bästa idén. Jag rekommenderar ingen att göra detta. Men kuddarna däremot tycker jag kan fungera bra. Och de bör ju också fungera bra i tvättmaskinen. Däremot så centrifugerar de här. Det är väl inget som är så här himla god idé det heller. Bästa förslaget jag har för er. Det är att inte köpa de här vita eller några ljusa överhuvudtaget. Utan köp mörka. De blåa är väldigt små mörka. Och naturligtvis de rymdgråa. Just det här när det kommer till vatten och elektronik tycker jag är spännande. Och det finns andra som är bättre där. Det finns ju säkert påsar som är helt liksom vakuumförpackade eller vakuumförslutna eller så. Problemet är ju också den här. Att där kommer det in vatten också. Och det tror jag är det största problemet. Så det behöver man ju skydda längre upp här då. Jag känner nu här redan att det är fukta in och det kommer ju säkert... Ja, det kommer inte bli så bra. Så de måste skyddas längre upp. Och hur man gör det bättre än mig. Det tror jag att dels vill jag ha kommentarer i kommentarsfältet. Och dels så vill jag att min goda vän Johan Pettersson på Lurebox. Han är ju fiskare av rang, sportfiskare. Och där är mycket elektronik och så. Johan, har du några svar på hur du skyddar prylar ute på sjön? Gör gärna en video som ett svar på denna, så länkar jag till den när den finns ute på YouTube. Och med det så tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Prenumerera gärna för fler videos om såna här små tips och tricks och vad man inte ska göra. Så hörs vi, syns vi i nästa video. Hej!